Hej och välkommen till Radio. Bästa denna stundman är Anna Paulsen och Thomas Napoleon. Rekul Daskar hei sørste vika en fyrleser sirkus, evne var bøtten og seksualiteter. Jeg og Thomas har nu leit okkur om en sirkus, her Rekul Daskar har haft en fyrleser. Rekul bant nå utanfyrre, men ta en kommer atter, så fra en greier fra fyrlesen kjasser, som snur seg om bøtten og seksualitet. Vi mer her har vi en Rekul Daskar, og Tor har haft en fyrleser, og hva snur fyrlesen som? Han snur seg om bøtten og seksualitet. Jeg er pedagog, og jeg skriver en bacheloroppgave om evne, bøtten og seksualitet. Rannik fokus er sett av hva det er onormalt, men sånt skal man passa sin på at man tar som normalt og onormalt, det er ikke langt sjås når man kan det bli relativt og sånt, men Rannik snur seg om ting som ikke er normal, og som incest og sånne, men jeg valgte at skriva om samme ut 5 år damen, at skriva om normala seksualitet. Hva det er normalt at bøtt næsta vi, at de spiller seksuell spøl, og at de viser rumpe og forskjellige sårsta. Så det det som faktisk fyrlesten handler om. Og om hvordan vi som vaksen, som er rundt om bøttene, hvordan vi skulle reagere, hva det er smart å gjøre, og forskjellige sort. Og det blir alt av sort tilfell som jeg vil lise meg til, og som granskning utenland, at det finnes ikke noe først granskning i fergen, i røver. Så at, ja, det snur fyrlesteren seg faktisk om det. Men hva er dette evne, altså bøtten og seksualiteter, et tøytninger mye evne? Til øye tøytninger mye tøy at bøtten spiller øye, eller hva skal man si, altså bøtten er heil mennesker, og seksualiteter er store parter av en bøttene. Og særlig til ta i seksualiteten menneskt. Det er langt i badnæren og oppkjøkken badndommen og sånne. Og så er det veldig viktig hvordan vi som samfunn og som voksne folk og sånne reagerer på en av seksualiteten. Og hvordan vi kan hjelpe å stole badndommen og at simpelthen menn en sånn seksualitet. Så det er veldig viktig at vi friholder oss til evne og få vite om det og sånt. Så jeg har alltid en mangelvøre faktisk. Men hva er det så en sånn seksualiteter? Sånne seksualiteter, altså hvis man husker om at et barn, et som det aller viktigste i en menneske alltid det er kjølsvire, at barnet mener et større kjølsvire, og en sånne seksualiteter, det er simpelthen til at man vil kjenne han som man er, og at man tårer å være han som man er, og at man eisen finner ut av at ok, jeg er ikke onormal for det om jeg gjør det og det, og har gjort det og det, og sånn ikke. At man får et sort trygt grunnlag i seg selv om at ok, er det ok, og at man simpelthen, ja, på en måte at man er han som man er alltid, at det er viktig. Men här var bøtt så at avmarska raser om man kan sin seksualitet? Det kommer an på hver det växer upp, och det här som är alltid så väldigt viktigt att hver vi är vidkännande och att man accepterar eisen tan parten av barnen som är till akkurat lika som barnen kan allt möjligt annat. De kan ödlånder ting och lära sig ting och säker och sådana. Så gör det eisen vid sexualitet. Hver de pröva kroppsliga känslor och vad heter följs på handamaten och forskjellige sorter. Så det är väldigt viktigt att vi vidkänner tandparten eisne. Og lukka som vi frihalder oss til et kvart annet spill som baden spiller, så slår vi eisne frihalder oss til seksuelle spillene, og her som vi ser at de mørkene som vi halder være viktig. Og det så moner og mellom jenter og dronjer? Og i seksuelle menneskene er det eisne veldig viktig at man vet at det er moner av seksualiteten og dronjer og jentene, beid at det kommer til atkommelighet og at det kommer til skjønnelighet. Altså, dronjer her ser man allt. Alltså tar här var öle lätt vid att komma fram med och tar det var lätt vid att då ett sucha och så spurningar till dem spyrja föräldrar vad det är för några eller hick vi ser ju så läsna så han haft det eller också så det att man drömmer göra och på tamata så får ta en vitan om ett evne och öke. Men gentle till dem ser allt kräkva. Det är inte så nätt att komma fram med genton og det skjøtter ikke særlig lett, kunne ikke skjøtte det så lett, og etter ser man så det ikke så lykke lett at heimen spyrer spurninger, og på den måten får vite om evne. Ja. Hvordan kan man så se man bare tøyne nå og tøyne fyrt, at det kommer til å kjenne sin seksualitet kjøpet nå? Ja, altså til det står måneder, og til dømes i 1600-tallet noen, da var det ikke onormalt, eller det var ikke se som noe snedet, hvis jeg bare nært hvis jeg kjølt. Men i 1603, da ble det øyelig faktisk farligt. At her kom en lakning ut som er tissot, som sier til at man kan bli sinnesjuker hvis man onanerer til dømes. Og folk ble øyelig bensjen, om at man ble sinnesjuker. Og her til dømes var en lakning i førjen som er Panon. Han kom fra Danmark og lakna vidkjent i førjen. Og han sier til at
han gav ett döme om en mamma, en förska mamma som lärde sonen att säga att nökta sig själv till att hon inte ville att han skulle giftas. Och han säger till att han drunkren, han lärde sonen visste själv att han blev klickad över till ändan. Och så folk var rälja bänken för det här övnighet på detta och till döms så gjorde man till att man tog och uppfann forskjellige instrumenter till döms som har spänt runt om mina och bötten och så det slopp fram med att jag föräldrar var rälja bänken till att det kunde gott nog styra sig själva men det var inte lika lätt att styra att bötten inte norsk vid sig själva det var öliga bänken och lackna kom jag ut vid ett känn och fyra bötten som norsk vid sig själva hur de såg ut, de var bleik och de hade blåmankel och de var trött och forskjellige så detta. Så mamma blev öliga bänknar och forskjelligt och så får det som folk halt att okej, kanske det är ett land vi mäter göra. Och så får man har till döms Kellogg's batchaner i USA. Där kommer vi mirakelkorn och motorronan i Kellogg's cornflakes så vi känner bara att det är något skränek som vet att men det blev faktiskt uppfunnet för det att motverka honom till att nökta sig själva. Och där så det är öliga viktigt att man åt cornflakes och morgonen så är så att sexualdriften var helt nyrre Atlantägen och sånt där. Och det kommer inte så längt ta för att man att här var en lackne i England som heter Baker Brown som började att operera klitorsgenton och mamma där simpelt där ringte till lacknen och visste inte vad det skulle göra. Så att han började att operera och det var en ärsta serverna att man började göra det och föräldrar strömma och till små genton som blev faktiskt omskurna. Så man var rejält bench för det kvart att till dem nu att en nötte. Nu är man bench för pedofili då vet jag. Rälja bench för det och tydliga som blöta lite så för skrov på gramata att den normala människan hon drunknar och jag tror som är normalt och tror som inte är okej och så där. Och här är det att jag också det att hvis jag barn växer upp i en så sexuellt öppet någon kontext ja att det blir att det kan få problem med till dem national like att vi känner oss själva och börja bench för sin sexualitet och forskjellig sort. Så det är redan inte brott. Jag syns att vi får sån intryck från omkvarven och det alltså personvars på internet och blö och allt. Då heter spårningen det är ganska helt om vi behöver klara liv upp till allt det som vi förväntar oss från familjen och sånt där. Men här är det att bötten lära känna sin sexualitet så tydning för bötten är sett i livet nu. Ja, här är en bok skriva som heter Børn och sexuell leie som har gjort kanningar om nämligen att man har intervjuat vuxen först. Till dömes så visar det att sexuella spölning har en öliga positiv avskan av den vuxna sexualiteten bättre att det kommer till teatora och till att till dömes att det var fantasi, sexuella fantasi och forskjellig sort. Det är stor avskan. Och eisne till att omkvarver röljande kan säga till reaktioner från omkvarven och från den vuxna runt om och sådana att här är vitla forma sexualiteten till barnen och tror jag att hvis jag barn till dömes växer upp i att allt är fyskam och att han omgår att släppa gänga nät till dömes så för jag för den nästa vissa så var det händerna flottar och då och kanske vi skälta ut visst över upp det att den nästa vet att det spelar sexuellt spel och sådana så vill den vuxna sexualiteten få ett negativt dam så det är öljan jag bara säga hur vi reagerar och prata och då är det så jävla viktigt vi information och upplysning och vitan. Vi nöjes att snacka om misstänkningar och det har alltid blivit allt för lite snack om. Då vi snackar om allt det som är onormalt och som inte är okej. Men vi glömmer det som är normalt och vad är okej. Men hur gör vi så för att bräcka rasar och bötterna kan sin sexualitet? Till dømes så kunne jeg også til at bøtten ut det at det er mer en person av togene av en stående. Og til dømes nere er det ikke regler som gjør det av stående på grunn av hvis nere østene for pedofili og krenkelse og sånne. Her som man har gjort regler, særlig hva det mannlige pedagogene til dømes at slipper ikke skifte bleven og forskjellsåret. Og til dømes er 31% av bøttenagerne nere. Her bare det blir så snart at bøttene vil slå til å spille seksuell spil. Selv om man vet at det er sunt og det er godt. Men det handler om å få vite noe mye, så er man ikke bensin for neste vitt alltid. Att vissla vi känner det och vissla eisne du vet vira batsens privatliv. But må ha ett privatliv i det så blir alltså man blir till under en back någon eja. Det är alltid onkel som helt upp som vi vet där man alla tvinnar. Så det är läge hvis man har till dem sen badnagare i pilotrum så är det läge att ni in här och att det går hur natten. Det är min mening att det är finast gjortan. Pedagogen kan gott vi först bara lucka bänka på och bara lucka vita är allt okej då är då bara lucka förnämma då vet om allt är i läge och så. Jag tror för hvis man får nekva vitan så blir man ikke bensin for det, ja. Og det er det som er alltid relja viktigt ut det, jeg vet vi er alltid kom til det, og jeg er alltid til de stånar. Jeg tror alt for lite av vitan om hendan er parten av batsens menning, seksualiteten så stor parten skjellig, ikke badnagarsbøtt noen og sånt. Og da jeg skriver i bacheloroppgave, ta lei mest til det at ønsken
en badnager i förrjon, för helst till kosverta, jag vet inte hur det är nu, men till de sexuella människorna. Där skriva nomsatlaner om de målsliga människorna och om, om alla motoriska människorna och om ödelstingene, att det frihaltar sig till allt, men inte nämner det till en år, det är då som det röstler till dem, men alltså det är motoriker. Saknet är faktiskt att badnagerar och stånar frihaltar sig till ännu tog att som nu är så gångkurtan att den pedagogiska linjen hon faktiskt är byggd av personliga hållningar och gränser och sådär. Så det vill säga att den ena pedagogen eller den ena hjälparfölket det är väl några gränser, men ett annat hjälparfölk är något helt annat. Så baden till dem kan möta totalt imiska reaktioner från starsfolken och det kan någon vara sånt. Det blir förvirrat och sådär. Du nevnte at det er for på særlige måte mannfølge. Er ikke essensielt tydninga mye at bøten har noen mannlige firmyndir? Ja, och det som jag alltid det förfärligt det som är feriehända. Alltså heter vi att tycker man förbinder man associerar manfolk med pedofili, alltså eller pedofili vid manfolk. Kan man också att det är inte så om konfolk. Och jag har ofta också om det alltså vi ser blir manfolk. Jag vet släck mig i tåra att vara pedagog. Det är så lätt att blå akarter ett lättlanda och man följs illa och jag är sen tåsar vi omkring som är pedagog som är manfolk. Det ser att det tåra nog illa att ta bötten upp långt och klämma dig och sånt där. Och det är jävligt också. Det är bötten här nämligen rävligt bruk för både manlig och kvinnlig firmynden. Och de manliga firmynderna är mankla orklanek. Och nämligen att det är vi närlek och kärlek och sådana grejer. Jag tror att sexualiteten han männer sig i interaktion vid de vuxna folkna. Det är här som han männer sig. Ja. Och hvis det är allt som möter en manfolk och inte kan då alltså följa ta närläkan och ta imskläkan som är mellan manfolk och konfolk. Ja men så för det onkan till känna drunchen för manklada då vet jag. Alltså så det är realligt viktigt 100%. Gosse så vi onani mittelbøtt, altså det nøyot vi avtøkken som til dømes Kellogg's Cornflakes, for jeg stekker til flere seg? Altså, det som til det man lukkar som ser helt fra føring at battene til lærer heimene kjenner vi kroppen og vi sansen og til prøver eisen til seksuelle kjenslene av og til gjør det vi at neste vi og prøver å føle kjenslene her er en helt ånder enn noen greier og de som er foreldre, eller som arbeider ved bøttene, de legger eisen relevant mest til det ofte så kjøtt som ble van for det så fär fingrarna ner och det börjar följa på. Och tar det jävla viktigt hur vi reagerar som föräldrar och till öliga vanligt och utbrett man säger poha kvar för man skiftar en bläva eller ett landa och såna men så ser det inte ner som ett stävnhöj som är journalister och som skriver redan på böcker om efter ämne. Hon säger till att det är nog så farligt att göra att jag barn kan identifiera sig avvisande att borren eller då ett hållningen. Det kan han identifiera vid sin egen kynskött och hålla det är oläckersta och det är ju inte intentionen att den vuxna men här vi att hon säger det att helt små bötten det kan något mest hvis man häver en sort men hvis man helt kynsloter är tabu öcha och hvis man kvar för barnen näst vissa flyter fingrarna veck och så är det inte att det här är ett lockshorta att jag kan följa skam och följa att han också ringt på tamma men till att vita att alltså barnen gör att var barnen nästa vi sin kynskan akkurat som det gör vi allt annat och det ska vara okej att det gör det. Tusen tack för att se av vårt prat Rakel Dalsgaard. Gör så väl och tack själv. They say hold